Här är den här hissen igen då. Jag har ingen minne av hissan nu. Fjärde våningen. Lyssna. Flemingsgatan 32B. Hålla in inne. Hålla in. Det fungerar som de gamla låsarna. Den gamla konen här också. Nu åker den inte iväg för att den har ingen minne av hissen. Här har vi den här rullstolshissen. När det är samma tur. Simpel hiss. Här har vi registreringsnumret. Där.
That's it. Där är den hissen, traction-hissen, här har hydrauliska rullstolshissen upp. Sån här bit bara går. Så. Vi tittar på båda hissarna. Och så körs där. Och that's it.